Centerpartiet har då valt väg. Vi väljer att tolerera den regering som kan verka utan aktivt stöd från Sverigedemokraterna och där vi får stort genomslag för liberal politik. Den regering som vi idag röstar om är inte vårt förstahandsalternativ. Men de parlamentariska förutsättningarna finns tyvärr inte där för en ny alliansregering. Min ambition nu när vi inte kunde få en konservativ regering på plats, då är min ambition att vara del av en stark konservativ opposition. En stark opposition mot den här vänsterliberala regeringen som kommer att fortsätta göra samma misstag som man har gjort under de 4 år som har gått. Och som inte minst kommer att ytterligare öka invandringen till Sverige.